Det är en vanlig söndag eftermiddag i Pyongyang, huvudstad i Nordkorea. Tusentals och åter tusentals människor tränar inför kommunistpartiets firande i oktober. Har man tur så kan det hända att landets nuvarande ledare, Kim Jong-il, kommer att bli riktigt nöjd över vad som åstadkommits efter flera månaders hårt övande. Det ska bli storslaget, precis som mausoleet där landets evige president Kim Il-sung ligger. Som de breda gatorna och monumentet över en blivande återförening av Syd- och Nordkorea. Det är den här bilden som Nordkorea vill ge av sig själv. Eftersom landets invånare varken har internet, mobiltelefoner eller utländska tv-kanaler vet de flesta heller inte om något annat. Beteckningen världens mest slutna land är ingen överdrift. Att Aktuellt därför som första västerländska nyhetsprogram tillåtits komma till de delar av Nordkorea som drabbades av allvarliga översvämningar i somras. Det är helt unikt. 그저 이번에 그 아주 피해가 심했는데 이 피해가 이제 10년인지 한 20년 만에 한 번씩 오는 그런 큰 피해라고 이제 생각되는데. 네, 맞습니다. We are right. That is four times. 한 몇 년 됩니까? 40년 만에 처음입니다. That's 40 years. Det var natten mellan den 14 och 15 juli som kraftiga regn drog in över landet från öster. Bergsidorna sköljdes rena från jord, byar dränktes, skördar förstördes. 151 omkomna är den officiella siffran från nordkoreansk sida, medan det från sydkoreanskt håll hävdades att 54 000 människor hade fått sätta livet till. Opp-kooperativet hann få en varning innan kraftverksdammen brast och en 8 meter hög flodvåg drog med sig 50 hus. Den här familjens hus ligger på flodbotten nu. Did they manage to get something with them from the building? 그 집에서 나올 때 가장집을 뭘 가지고 나올 수 있는 것 다 가지고 나왔는지 그런 시간이 있었는지. 시간은 좀 있었어요. Yeah, we have a little time to take some of items. 중요한 것만 가지고 나오고. 출산하고 출산. The some of the main items is that the portraits of our late president Kim Il-sung and the dear little from Kim Jong-un and some of our house treasures. Det är svårt att riktigt inse hur stötande det här besöket blev i de nordkoreanska myndigheternas ögon. För tillsammans med svenska ambassaden och biståndsarbetare och med nordkoreanska säkerhetsmän åkte vi ut till de drabbade människorna. How many people were living in this? 60. Efter översvämningen har Perujofloden tagit en helt ny väg. Det är ändå svårt att se vidden av katastrofen om man inte har varit på plats tidigare. Men högt uppe på en kraftverksdamm finns resten av träd som drivits med i vågen. Så högt stod vattnet. Tillbaka i Pyongyang. Till massuppvisningarna, till slagorden och maktdemonstrationerna. Ytterligare ett besök i en annan översvämningsdrabbad region hade planerats. Den gången till Yangdok-provinsen där de flesta omkomna hörde hemma. Det besöket ställdes plötsligt in, utan förklaring från de nordkoreanska myndigheterna. Ordningen var återställd.